vad det blir av den här helgen egentligen. Vart är vi? Vad gör vi? Vart är vi? Vad gör vi? Får vi se vad det blir för en röd tråd av den här skitvideon. Hä? Allting kan hända. Och det är det som är så jävla gött med Norge-resan. Sådär då, god morgon allesammans. Nu börjar resan mot Värmland. Jag har precis kommit hit till Vommus. Hem till Isak. Vi ska snart åka upp över till Älvdalen och hämta de andra. Men tog ju pitstopp i Vommus. Plocka upp första krigaren på deltapp 1. Vad tänker vi om helgen, Isak? Hur har vi för förväntningar? Ja, den kommer bli jävligt fin. Ja, det är bra det. Ska vi se. Värmer upp med lite frukost här, chips och dipp och... Jag tänkte på det är bra med en hälsosam stadig frukost. Jag tog mig att öppna en öl också, ska vi säga. Här är bilen vi åker. Dodge Van. Den ska vi åka 35 mil med i Värmland i Norge och grejer. Det ska bli kung som fan. Men nu har ni fått starta upp den här videon lite. Så ses vi när vi kommer upp till de andra. Oj. Jag glömde nämna att den här helgen kommer vi spela in vlogg då, hela helgen. Och vi ska försöka oss på någon liten grej här som vi får se om det funkar. Men jag tänkte filma från lite olika vinklar och kameror och grejer så att ni får se ur allas perspektiv. Men här står jag och Isak nu, i Vommus. Så jag tänkte vi gör som så här att vi skickar över kameran till Filip Blok uppe i Älvdalen och ser vad de gör redan nu. Ja, tjena! God morgon! Vi skulle göra någon jävla vlogg här till Oskars YouTube-kanal. Ska till Värmland på Norge-resan. Nu är jag på väg bort till grabbarna. Emil och Ligan. Får väl se hur fan det går. Oskar får väl uppdatera er mer. Jag kommer väl filma lite fyllon sen jag bara. Vi hörs sen, hej! Här kommer Oskar och Isse. Nej. Nej! Vad fan? Det var inte bra. Hur sa du sådär? Fan, han har en sov. Fan. Nu testar vi ända. Nu tror jag Oskar kommer. Japp, här kommer de. Tjena dig grabbar. Tjena. Nu är man framme. Ja. Fint. Snart avfärd. Japp. Ja, vi ska ju bort i 3 dagar. Kan du visa packningen du har i sig? Ja, då ska vi se. Kalsonger. Där, ja. Nej, det är alltså inte ett par kalsonger kunde du ha. Ja, kolla här. Det här är. Ja, du har kakorna med dig. Det är det. Ja, det är bra. Fan, vad kul. Ja, då rullar vi då. Där har vi kommit ner till Mora allihopa. Ska vi äta lite mat på lokala stället här. Mytos. Ska vi damma i oss en liten matbit. Sen är det avfärd. Var det här var 3 jägare? Ja, di. Sådär då, Emil. Vad gör vi nu? Nu ska vi se. Nu ska vi representera vart vi kommer ifrån. Oh, fuck. Fuck. Hela. Ska vi se. Ja! Jaha. Som en smäck. Riktigt bra. Nu står vi här på... Ja, i Mora centrum. Kommer det bli en jävla resa. Snart ska vi åka ner mot Värmland och varmare breddgrader. Arvika. Kanske kan hålla reda på det här. Vem är det här då? Okej. Okay. Här är Emil då. Jag tror inte han har varit med i någon vlogg tidigare, men det blir han nu då. Emil Valmo. Emil Valmo. Här är det, ska vi se. Bilen hans. Emils bil.
den jag också kör. Jävligt gött faktiskt. Isse står här, han har fått en tröja faktiskt. Fint som fan. Dricker i sen grogg. Det är jävligt lugnt än så länge. Men klockan är ju bara barnet också. Fortsätter lite stripning här. Blir bra som fan blir det. Riktigt grymt. Här är Charlies bil. Och här är Kickans bil. Så tre bilar. Ja, och sen har vi en liten Volvo där. Borti också som också åker med. Men tre bilar är vi som rullar ner över då. Det blir grymt som fan det här. Nu är vi samlade i gänget här utanför. Vi är 30 pers med tre bilar ungefär. Utanför Mitos. Jajamän. Nu ska vi rulla till Torsby. Ska vi till Värmland. Nej, inte med någon verktyg så. Intervjuan. Vi kommer. Ja, vi intervjuar. Släppen. Dennis. Ja. Får jag ställa några snabba frågor? Nej men. Vad har vi för tankar kring helgens resa och det milen vi har framför oss? Milen framför oss kommer bli roliga. Vi kommer att mellanlanda cirka efter 2 mil varje gång. Ja. Spy, slåss, skita, du vet. Givet. Jajamän. Destinationen idag, den första, det blir då hemma hos VC, Viktor Karlsson i Torsby, hans nya kåk. Och därefter ska vi på något sätt ta oss till hotellet, Jennys hotell och restaurang i Arvika. Försöka sova några timmar, om Isak tillåter helskaket att sova här, men det märks. Ja. Sedan är ju morgondagen, det är ju fullspäckat. Det är fyrverkerier, det är regnbågar, det är brännvin, det är allt. Hela köret. Det är en stor svart bläcka helt enkelt. Och Emil ska försöka gå ner 2 kilo. Men jag tror att han går upp 4. Ja. Ja. Och söndagen då är planen, om vi orkar, att vi ska åka till Karlstad. Via Karlstad ta oss till Avesta. Dra en ragg i Avesta för att sedan avsluta hemma hos Luke, våran kameraman. Där hans mamma nu har lagt ut madrasser över hela golven. Så att alla ska ligga bakfulla och fisa och rapa i kapp. Fan vad härligt. Påsken 2022. Vi ser fram emot att dela den här resan med dig. Ja, detsamma. Ja, tack så mycket. Jag är ensam kvar. Alla har vårt hem som kärlekspar. Är det någon som vill? Nu ska jag berätta vad det är. Det finns många raggarum och jag är en av dem. Och jag tycker raggarum har en egen stil. Därför har jag köpt en riktig gammal raggarbil. Skorna ska vara spetsiga och håret fullt med fett. Gällivare häng i brallan, då blir stycket rätt. Truten den ska vara full med flera hekto snus. Sen behöver man en 75a och en mus. Då har vi då anlänt till Johannesholm. Vi vänder upp kameran om så... Johannesholm. Vi är mellanlandade här för vi pissar och... Sådär. Och vi är nu i nästa stopp. Vad är det då, Filip? Torsby. Torsby! Men det kommer bli ett x antal stopp innan Torsby. Ja, det är ju ganska givet. Ja, så här ser det ut. När påsken är raggarna ute. Tjena grabbar. Charlie och Daniel. Charlie, din bil här. Går det bra? Sveriges dyraste vinsta bil. Det är det. Det är det. Faktiskt. Ser bra ut. Bra. Simon, senare. Senare. Vart är vi? Vad gör vi? Vart är vi? Vad gör vi? Jag står väl och flasha draken, ja! Ja, oj för helvete. Nu är vi här av Malung centrum. All right. Vart ska vi, Läppen? VC, Viktor Karlsson. Torsby! Det blir ju Viktor Sjöpen när han får bukit så. Och på åra. Ja, undrar vad det blir av den här helgen egentligen. Jag känner så här, jag skulle dricka öl idag, men... Nu är det 7 pang. Snart blir det lite brännvin. Inget sånt. Nej. Bara vi kommer till Viktor. Vad händer hos Viktor? Brännvin.
det är så här att allting kan hända. Och det är det som är så jävla gött med Norge-resan. För vloggen, han ska ju... Vad har du köpt? Ja, min kroppshydda är likt en 80-årig gubbjävel. Visa vad du har köpt. Ja. Jag ska inte använda den, jag ska bara... Är det för högt? Så jag tyckte det var bara ballt att ha dem. Är du som spelar högt, Emil? Jag måste sanka lite, va? Ja, ja. Vi sänkar volymen i din bil. Ja. Förlåt. Är det där din, Isak? Det är Isaks bil. Elin, ska du ligga där? Det är fredag. Vi har inte ens kommit fram än. Och Isak sover lite. Han har lagt sig. Han nattade precis. Har en liten vila, gör han. Så där tycker Emil om det. Det är bra. Vi har kommit till Torsby. Hur långt har vi kvar, Emil? Vi har 5 mil till Arvika och Isak sover. Klockan är 18 på fredag. Klockan är 18 på fredag. Det är inte ens lördag. Vi ska hem på söndag. Tummen ner. Tummen ner på det där. Oskar! 17 paket. Jajamän, nu delar jag ut cigaretter. Förn delar ut. Här har vi Perra från Värmland. Med Porsins öga. Nu ska vi peta lite. Vi vloggar. Ja, vloggis. Ja, säg nog. Ja, så här. Till YouTubern. Ja, så här med YouTubern. Vart är vi? Torsby. Älskar du Torsby? Ja. Kan du säga att du älskar Värmland? Älskar du ditt porslinsöga? Jag älskar Värmland. Jaha. Nej, jag älskar Älvdalen, säg det. Ja, säg att du älskar Älvdalen. Jag älskar Älvdalen. Vlån? Ja, sa du. Jag älskar Älvdalen. Jag älskar Dalen. Ja, Oskar, vad gör vi? Berätta lite. Vi har kommit fram till Torsby. Sitter här utanför Viktor Karlsson, BC. Vi står här ett helt gäng framför det kåk och grejer. Och här har vi jävligt gött mellanlanda lite innan vi ska åka till Arvika då. Ja, nu ringer det här. Chauffören måste svara. Jajamän. Ja, tjena. Ja, som sagt, vi är i Torsby. Vi har äntligen ankommit. Inga telefoner. Ja, det är klockan. Typ 7 på kvällen. Det tog väl 12 timmar ungefär. Här är Per från Torsby. Han råkar spränga skallen med en raket. Jag pelar på ögon. Filma nu då. Det är hans blod. Okay. Kommer gående här. Ser man. Hård kväll. Promenera lite längre ner på gatan. Ja, men ta till fötter. Det ligger nästa. Det var lok. Ja, då har du fan rätt dig. Du ska pissa på. Ja, det är helt riktigt. Jag får stoppa in den. Alla blir inte glada när jag går med den här. Ja, men fan. Det är lite sitter som en jävla korsett. Jag ändå har gått ner i vikt som fan. Det är inte mycket kvar. Bara pinnar till armar kvar. Men vad fan då, 61 år. Lika jävla god och glad är nu. Gammel jävla gubbjävel, det kommer jag aldrig att bli. Kungar. Kungar. Fan vad du tjatar om den jävla grill hela tiden. Vi ska inte åka på någon jävla grill. Grill. Vi ska inte åka på någon jävla grill. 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 Sluta tjata om grill, grill. Grill, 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 grill. Grill, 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 grill. Ja, god morgon gott folk. Ny dag, nya möjligheter som man brukar säga. Det är lördag morgon. Klockan är kanske 11. Jag har väl ganska nyligen klivit upp och vaknat och grejer. Står här och väntar på resten av gänget. Står utanför hotellet där vi bott i natt. Jävligt fint faktiskt. Ja, nu har vi en ny dag. Underbart väder. Ska bli jävligt härligt faktiskt. Har vi... Ja, det skulle vi kunna göra. Emil,
din bil här. Ja. Tankar om gårdagen och kvällens kommande grejer? Ja, nej. Man fick väl tanka själv. Ingen swish. Är du dum i huvudet? Helt riktigt. Ja. Det är din bil, tänker jag. Ja, det är. Du ska tanka. Mm. Ja. Nej, men ikväll ska vi ha kul, tänker jag. Så får ni väl tanka, följa med så mycket ni kan på den resan. Så mycket vi filmar då, får vi se hur det blir. Det blir någon dassig video i alla fall. Ja, men det blir det. Vad fan, har vi en apa i bilen? Ja, vad i helvete! Vad fan? Kom, ska du få se. Tjena, tjena, morse. Dennis här, Dennis här. Snabb uppdatering. Vi sitter just nu på Skärd i Arvika och inväntar avfärd till Charlottenberg. Slutesten är vår. Sluten här, Ester här, alla här. Jag börjar bli naken. Nu är det fest. Vi hörs i Charlottenberg. Då är vi här. Framkommer vi slutdestinationen där vi blir troligtvis hela kvällen. Charlottenberg. Köpcentrum, massa bilar, folket börjar rulla in. Så jag tycker vi går och kollar stämningen på folket som är här. Följ med. Häng med. Vad är det för kära? Nej, det är en 1959 Toyota Impala. Bensin. Nej, är det biogas? Biogas. Det är biogas. Hur många hästkrafter? Du får spöra ägaren, jag vet inte fan, jag bara snappar på bilen. Men vart kommer ni från? Kotsvin. Nej, jag trodde ni kom från Grums. Ja. Hä? Nej, jag skojar. Ha det bra. Jaha, nu var man här igen. Men kameran vet inte riktigt hur filmningen den här helgen har blivit. Haft jävligt mycket att göra och så. Men jag har filmat så gott jag har kunnat. Så har Filip också filmat rätt mycket. Så får vi hoppas att vi får upp lite material i alla fall. Står vi här på en parkering i Arvika. Ska väl börja röra oss hemåt, tror jag. Så småningom. Men det är röd dag imorgon. Så det är lite håll igång idag också, Isak. Eller vad säger du? Är det bloggen, ja, det är bra. Det är det. Jag är klar. Filip har fått... Det har varit en rolig resa, men jag är klar. Filip har fått när han kom hit för... Vi bör avrunda den här videon lite nu. Det kommer kanske bli något med klipp från Oleris i Karlstad. Men annars får vi se vad det blir för någon röd tråd av den här skitvideon. Bra. Ja, tjenare här. Nu, idag... Ska vi se. Vidrig. Mountain Dew. Blandat med brännvin. Jonny Hallin. Lär mig svetsa. Hej. Hej. Nu är vi här då, söndag. Nu är vi. Söndag, då är det alltid mest fest. Johnny. Vi ska till Karlstad då, dricka lite grogg, äta lite mat. Hur har helgen varit än så länge? Ja. Det är typ väldigt bra, men idag är rekorddagen här. Då kan det jävligt, det blir svårt att slå fredag. Det, vad heter han? Heter Johnny Hallin? Nej. Han svetsar. Han gör... Han fånar runt sig om dagarna bara. Kan inte du göra sepa lite? Inför vloggen. Jag orkar. Söndagsdrickning. Nej, just. Nej. Solen skiner. Fruktansvärt bra väder. Ja. Jonny. Grabbar är bakfulla och lite fulla. Livet leker. Emil, tankar om hemfärden? Jag hoppas den går snabbt och smärtfritt. Kort men bestämt. Bra sammanfattat. Jag hoppas den blir lång och utdragen. Nej, men hur känns det nu då? Vi går här i Karlstad, 16 grader. Jag menar, du var så emot det i början av dagen. Nej, nu har ordnat upp sig. Det har han käkat sig in i helvete, så man är nästan bakfull igen nu, så ska vi se. Men du har fått in någon brännvin då? Ja, det var jag. Ångesten? Borta. Skönt. Ja. Då kör vi vidare. Det var trött. Vi är Karlstad. Jag har precis käkat på Leris. Går där med grabbarna. Jag kan säga att resan är inte slut här. För nu ska vi till Jump Yard. Hoppa studsmatta. Ja. Hela gänget. Det ska bli kul som fan. Ska försöka filma lite där inne och se, men... De är rätt hårda mot kameror och sånt. Och jag har en ganska stor, så vi får se om de tillåter den. Men jag ska göra så gott jag kan. Men nu promenerar vi här på Karlstads gator. På väg till bilarna. Och sen ska vi åka och hoppa lite studsmatta. Fan vad fint. Ja,
Kommentera.